25 och 15, beräkna konstanten C om vi vet att y är lika med 10 och x är lika med 2 samt att y är lika med c multiplicerat med x upphöjt till 2. Ja, vi sätter in bara de värden som vi har. Har vi y som är 10 är lika med c, det vet inte vi. Och sen x som är 2, så 2 upphöjt till 2. Sen dividerar vi den. Den blev en ekvation. Så har vi den här är 2 upphöjt till 2. Som är 4 egentligen. Den här blir 1. Så har vi C. 10 dividerat med 4. Vad blir det då? Jag tror det blir 2,5. Så. B. För fortfarande 10. Är lika med C. Det vet inte vi. Och sen X är 2. Det är division, så vi måste multiplicera båda leden. Här har vi 20 eller kan man se.